Välkomna hit ska ni vara. Så fantastiskt roligt att se så många här i Öresundshuset. Nu ska vi ta oss till Lund och till området Brunnshög. Lunds kommuns flaggskepp för hållbar stadsutveckling. Här har vi forskningsanläggningen Max 4 och ESS håller på att byggas. Och det här kommer bli ett helt nytt område med blandad bebyggelse, bostäder, kontor, forskning. Och det beskrivs som en testbädd för nya idéer. Och under den här stunden tillsammans så ska vi göra en djupdykning i hur man kan tänka och agera för att bygga både klimatsmart och attraktivt. Jag misstänker att ni efter en vecka i Almedalen att det kanske ringer i öronen av olika begrepp som hållbarhet, kollektivtrafik, infrastruktur, grön omställning. Stämmer det? Ni har hört det? Och vi tänkte så här att för att ni ska spetsa öronen lite extra så har de duktiga kommunikatörerna vid Lunds kommun tagit fram ett hållbarhetsbingo. Det finns ett antal papper här. Kan du hålla upp den? Eller jag, här har jag den, ja. Så här. Som jag hoppas att ni har fått. Det gäller att spetsa öronen lite extra. Lyssna efter de här orden. När man har lyckats få 3 i rad på något sätt här under diskussionens gång. Så ska ni inte vara blyga utan upp med handen och höj rösten och skrik bingo. För då finns det priser att hämta. Lite god choklad tror jag. Fairtrade. 2 stycken priser. Och är det någon som saknar penna så vifta så finns det här borta också. Yes. Men innan vi då välkomnar vår eminenta panel upp hit så ska vi se en film. Vi ska förflytta oss till Brunnshög och den kommer här. All stadsutveckling som sker i Lund sker på hållbara premisser. Att det är socialt hållbart, att det är ekologiskt hållbart och därmed så blir det ekonomiskt hållbart. De stora utvecklingsområdena vi har sker i spårburna trafiklägen, i stationslägen, inne i befintlig stadsväv. Och i de här områdena så försöker vi hitta nya sätt att ta oss an morgondagens utmaningar. I energilösningar, i hur vi bygger, hur vi transporterar oss, hur vi lever och hur vi får det sociala mötet och det enkla vardagslivet att gå ihop på bästa sätt. Vi har ju 2 noder mellan vilka det finns en enorm spänning och potential. Den ena är Lunds centralstation som är den 4:e mest trafikerade centralstationen i hela landet. Den andra är Max 4 och ESS, de 2 nya forskningsanläggningarna som är den största forskningsinvesteringarna i modern tid i Europa. Mellan dessa finns det ett stråk som vi kallar kunskapsstråket. Detta är regionens största arbetsplats inom forskning och utveckling redan idag. Där pågår nu ett bygge av en spårväg som förbinder de här 2 polerna i staden. Vi har regionens universitetssjukhus, vi har Ideon Science Park, vi har LTH och universitetet. Inom vilka det sker en enorm förtätning av både bostäder och nya kontor och forskningsmiljöer. Därefter så tar Brunnshög vid som är ett av våra flaggskepp i kommunen inom hållbar stadsutveckling. Den senaste anvisningen, där har vi haft ett fast pris och bett om de mest intressanta hållbarhetslösningarna. Så den som presterar bäst när det gäller smart city och hållbarhet får köpa marken. Det är rena julafton och öppna kuverten och se vad Bygg Sverige vill göra i Brunnshög. Vad händer om andra ändå köper bil? Ja, då måste man ju ha ett koncept som är så starkt och så välfungerande så ingen varken vill eller behöver skaffa den där bilen som vi inte planerar för. Bilpoolsmedlemskap, cykelpoolsmedlemskap och en helt ny tjänst som håller på att utvecklas här i Lund, Easy2Be, som är en app där man abonnerar på en hel knippe olika färdsätt så att det som passar bäst för den situation man är i väljs via appen.
Vi vill fördjupa samarbetet med Lunds universitet och ställa upp som testbädd för olika idéer och forskningsresultat som är på väg att kunna bli produkter och färdiga metoder, men som inte har nått dit ännu, för det behövs i Sverige. Det finns ett glapp mellan forskning och näringsliv. Vi har stat, vi har region, vi har kommun och vi har ett helt näringsliv och vi har medborgare. Vi måste finna sätt att bättre utnyttja den potentialen som finns i de här grupperna och de här klusterna. Då kan vi börja med utifrån den kommunala, regionala, nationella nivån att bättre synka våra agendor. Hur vi ska utveckla städerna. Vilka mål är det vi ska uppnå och hålla oss till dem. Att jobba målstyrt istället för prognosstyrt gör att det är lättare att samla ihop våra trupper, våra kvaliteter och vår energi och inte minst kapital i en riktning som vi tror på. Det behöver bli bättre. Så att inte bara samverka för samverkandets skull utan samverka med en tydlig agenda och en tydlig målbild. Då kommer vi nå betydligt större framgång. Inte bara nationellt utan även internationellt. Ah. Kittlande, eller hur? Det både väcks utmaningar här och beskrivs på lite nya sätt hur man skulle kunna göra. Och det är det här vi ska diskutera nu. Välkomna upp panelen. Vill jag säga välkommen till Emma Berginger. Du är kommunalråd, miljöpartist, vice ordförande i kommunstyrelsen och ordförande i tekniska nämnden, Lunds kommun. Välkommen. Och så har vi Mats Rönnbo, du är utvecklingsdirektör på Skanska. John Hultén, centrumföreståndare K2, som är Sveriges nationella centrum för forskning och utbildning om kollektivtrafik. Tack. Och så Ilmar Reepalu, förste vice ordförande regionala utvecklingsnämnden, Region Skåne. Andre vice ordförande i Sveriges kommuner och landsting och du är också planarkitekt. Och det där är den längsta presentationen jag har haft under den här veckan. Du är varmt välkommen. Det var inte riktigt rätt, men det spelar ingen roll. Du menar inte det? Du kan korrigera. Jag är inte andre vice ordförande i SKL. Vad är du i SKL? Där är jag bara ordförande i internationella beredningen. Okej, okay. Då har vi slagit fast detta. Bra. Jag tänker på det här i rubriken. Klimatsmart och attraktivt. Finns det någon konflikt mellan de två begreppen? Vad säger ni? Emma? Nej, jag tycker inte det. Jag tycker att det egentligen förutsätter varandra. Alltså för att ska vi skapa en attraktiv stad där människor vill bo i framtiden så tror jag också att människor vill bo i en stad som är klimatsmart och att det skapar attraktivitet. Och sen tror jag att de lösningar vi hittar för att skapa den klimatsmarta staden också höjer attraktiviteten på våra stadsdelar. Mm. Håller ni andra med? Är det så här? Jag tror att klimatsmart och attraktivt hänger ihop. Men jag tror också att det finns en del gamla strukturer som gör att om man jobbar efter dem så kommer man inte riktigt dit eller det tar längre tid. På vilket sätt menar du då? Nej, bland annat så ser både hos oss i näringslivet och i det offentliga så är det ett antal stuprör som jobbar väldigt fokuserat på sin del. Och jag tror att ska du lyckas med det här då gäller det att liksom se över silogränserna också. För det är då du liksom får de riktigt bra lösningarna. Mm. Alltså jag tror det absolut kan vara så att det hänger samman, men jag tror inte det behöver vara så. Och det attraktivt är ett väldigt subjektivt begrepp. Vad som är attraktivt för människor kan vara väldigt olika saker. Och jag tror vi ska vara medvetna om att det inte är alla i det här landet som delar den här typen av visioner, utan bilen är fortfarande ett ganska viktigt och attraktivt färdmedel för väldigt många människor. Och det är ganska svårt att förändra de beteendena. Så att attraktivitet är ett svårt begrepp. Det kan vara väldigt olika för olika människor. Det tycker jag vi ska vara ödmjuka inför. Det finns en utmaning där, Ilmar. Jag tycker det blir... Alltså nu är det väldigt mycket fokus på att man ska bygga en stadsdel och att man ska göra ett stråk. Och för att prata om hur gör vi Lund attraktivare, hur gör vi Lund hållbarare, då är jag egentligen mer intresserad av hur ser visionen för hela Lund ut. Vad är det Lund vill göra? Lund är en attraktiv stad. Hur gör vi den ännu attraktivare? Fast det är lite en annan fråga. Skärningspunkten mellan... Jo, men vi pratar om hållbara städer. Alltså attraktivt och hållbart bygga. För mig är förvandlingsprocessen mera. När man gör en sak, bygger någonting, på vilket sätt påverkar det
helhetsbilden. Mm. På vilket sätt påverkar det allt det här andra? Hur gör vi centrum i Lund till en ännu mer spännande mötesplats? Är det här någonting som är en utmaning för centrum? Är det så att det spär ut eller förstärker det? Alltså det här att se helheten i det, det skulle jag vilja se mer. Vi är ofta så fokuserade på det vi gör nytt och sätter dit någonting. Och så glömmer klart, vi av att det mesta sitter i det andra. Ja, visst. Emma? Mm. Nej, men jag kan till viss del hålla med dig, Ingmar. Vi måste ju se på en helhet och hur attraktiviteten i hela Lund stärks av det här området. Och det vill jag mena ändå att det gör när man kompletterar en stad som Lund som är en ganska traditionell stad. Vi har vår medeltida stadskärna. Det är lika pittoreskt som det är här i Visby, i stadskärnan i Lund. Och så bygger vi den här väldigt moderna stadsdelen som får fantastiska förutsättningar när det gäller kollektivtrafik och kopplingen till Lund C, när det gäller de här arbetsplatserna och forskningsmiljöerna. Och då höjer vi värdet och attraktiviteten för hela Lund. För det här blir ju en stadsdel som också är tillgänglig för resten av lundaborna såklart. Mm. Jag vill hänga kvar lite vid den här frågeställningen om det finns någon konflikt mellan hållbart och attraktivt. Jag tänker på till exempel det vi fick höra i filmen här, att man vill förlägga parkeringsplatserna längre bort. Man vill inte bygga parkeringsplatser direkt i anslutning till de boende. Hur gör man då för att det inte ska upplevas som enbart krångligt för folk som flyttar dit och som ändå är beroende av bil, äldre, barnfamiljer och så vidare? Ja, det är viktigt att man ska se till att det finns en mobilitetslösning som fungerar för alla typer av resor och transporter som behöver genomföras. Där har vi den här Easy2B som här i filmen beskrivs som en app. Men det är ju egentligen inte bara en app, utan det är en helhetslösning för hur man ska skapa mobilitet med elpoolsbil, med lådcykelpool, med olika kanske kollektivtrafiklösningar som man jobbar på just nu. Så tittar Trivector på hur man ska kunna utveckla den här tjänsten. Och sen så är det viktigt att man tänker tillgänglighet såklart för de som har olika funktionsvariationer. Men för folk i allmänhet, nu tror jag vi har en bingo här redan. Så. Och titta, det viftas. Vad bra, pris kommer direkt. Och en till. Ja, det var duktigt. Bra. Sluta inte lyssna nu bara. Ja, det är bra, fortsätt. Ja, var var vi nu? Vi pratade om att hur vi löser mobiliteten egentligen i det här området. Och då vet vi ju att om man kombinerar alla de här liksom cykel- och kollektivtrafik och den här elpoolsbilen, så har man väldigt goda förutsättningar att röra sig och ta sig. Dessutom ska man säga att det här med Explorion då, som är Lunds kommunala fastighetsbolags spjutspetsprojekt, där kommer de som flyttar in också vara väldigt medvetna om att det är den här typen av boende man väljer. Man vet vad man får när man väljer att flytta dit. Vill du bo i en villa förort och ha din bil på garageuppfarten, när då kommer du inte flytta dit. Det tror inte jag heller. Nej, just det. Så att visst har du rätt när du säger att det här med attraktivitet är någonting subjektivt, och vi har olika typer av attraktiviteter. Men vi vet också att vi har en stark urbaniseringsprocess där människor ser det här urbana livet som någonting som är väldigt attraktivt. Och den synen ökar. Jag tycker det är jättespännande att man tar den här typen av initiativ, men, och att man verkligen satsar när man bygger nytt. För det kan ju också visa på nya lösningar som sen kan användas på andra ställen. Men det finns ju också en risk att det här blir små hållbara öar i våra städer, där vi satsar extrema resurser på att liksom, det ska bli jättebra. Och sen är det ändå så att de flesta kommer bo på andra ställen i våra städer, för det är ändå den befintliga bebyggelsestrukturen som kommer utgöra den stora delen av våra städer. Men det är bra att visa på goda exempel och kunna hitta lösningar, men man får inte heller glömma, som Ilmar är inne på, resten av staden, för det är, som jag håller också med om, det är helheten som har betydelse. Vad säger Emma och Ilmar här? Är det en risk att det blir ett alibi någonstans? Nu har vi gjort vårt. Ja, det är klart att det är alltid risk om man är väldigt hårt fokuserad på just det nya, det som tar nästan all energi som man arbetar med. Och för mig är det väldigt viktigt, alltså det här som jag har lärt mig i alla fall, det är att om man bygger någonting eller skapar någonting, så måste man alltid fråga på vilket sätt påverkar det här det andra. Vad är det för plusfaktorer? Vad är det för någonting som man kan få någonstans utanför det jag pratar om? Och vad är det för
risker och hot som finns i det. Och båda de här delarna måste jag ta på samma stora allvar. Och sen jag håller med Emma här att när man gör en sån där sak så ska man ju inte då liksom utgå från att ja, vilka är det som nu får det sämre i den här delen. Utan då måste man ju lyfta fram det man vill skapa som är det positiva. Och så får folk själva bedöma, är det här så pass kittlande så jag tycker att det här är värt det som jag märker att det här kommer jag inte få här i det här området. Och det tror jag vi själva är bäst att bedöma. Men, och när man gör en sån här nyss så måste man faktiskt visa alla de här möjligheterna som finns i det. Kort Emma innan vi går vidare. Nej, men jag tänker, det här är en oerhörd potential för LKF att hitta en lösning som de sen kan ta med sig till sina andra områden. För LKF har ju lägenhetsbestånd i hela Lundstad. Men hade man tänkt sig att man skulle göra den här omställningen för hela beståndet på en gång, det hade man ju aldrig gjort. Det hade man aldrig vågat göra. Det hade inte fungerat. Men här får man en möjlighet att testa de innovativa lösningarna och se vad är det som funkar, vad är det som inte funkar, vad kan vi ta med oss till andra områden. En startpunkt men också en utmaning för er beslutsfattare att sen fortsätta arbetet då. Marcus Horning, stadsbyggnadsdirektören här, efterlyser i filmen ett mer målstyrt arbete. Han säger mer målstyrt, mindre prognosstyrt. Behöver vi bli modigare och sätta mer tydliga mål för att uppnå de här visionerna? Vad säger du, Ilmar? Ja, självklart. Och det är väl möjligt. Nu kan inte jag Lund tillräckligt bra. Jag bor i Malmö, det är långt ifrån Lund, men... Men ni har ju åstadkommit mycket i Malmö, berodde det på att vi har jobbat ihop ganska bra, men det jag har saknat i Lund, det är den här mer dedikerade visionsarbetet. Och det beror väl på att när det går så bra, man lever så väl och allting fungerar bra i Lund, så kanske man inte känner det här behovet av att måla fram vad vill vi vara för någonting om 10 eller 15 år, att kunna bottna i den diskussionen för framtiden och få med ungdomarna, få med inte bara studenterna som kommer och försvinner efter utbildning, utan faktiskt få befolkningen med det här, de här drömmarna om vilket Lund vi vill ha i framtiden. Vad är det vi är väldigt måna om och tycker är jättebra i Lund idag? Hur förstärker vi den delen? Och vad är det vi saknar i Lund? Alltså, den visionen har jag inte sett, utan det har väldigt mycket blivit en vision kring en spallation source eller synkrotornanlägg eller en vision kring en rälsbunden spårvagn eller någonting annat. Men jag saknar kanske lite det andra. Är man lite välmående och lite väl nöjd i Lund? Vad säger du, Emma? Det finns väl en risk för det. Och jag kan ju säga att den gamla visionen, om vi nu pratar om den kommunala visionen, så var ju den väldigt mångordig. Det var ju nog ingen som kunde läsa upp den. Men det här med Lund skapar framtiden med innovation och öppenhet. Den kunskap, innovation och öppenhet. Det är ju ändå någonting som jag tror de flesta lundabor kan skriva upp på. Och som verkligen kan ge en kraft i det här arbetet. Sen har vi har pratat om Brunnshög också, som hur vi ska... Vad vi har för vision för just Brunnshög när det gäller att minimera vår klimatpåverkan och maximera olika intryck. Så det finns en vision, tydlig vision för hur vi ska utveckla Brunnshög till den här väldigt hållbara stadsdelen. Och det handlar inte så mycket om forskningsanläggningarna som att skapa en attraktiv stadsdel. Just det. Nu vill jag släppa in dig i det här. Ja, jag tror det här uttalandet om målstyrd kontra prognosstyrd hänger nog väldigt mycket samman med hur staten har tänkt och planerat sin infrastruktur. För det har ju funnits en väldigt stark tradition av det man brukar kalla för predict and provide. Alltså du gör en prognos på hur folk kommer resa i framtiden och sen tillhandahåller du en infrastruktur för att möta det. Och då blir det ju väldigt mycket risken är att det blir självuppfyllande profetior. Och då kan det vara svårt att byta ett befintligt beteende. Och det tror jag men där tycker jag nog att kommunerna har ju alltid varit mer målstyrda, politiken har varit mycket närmare det man gör än vad som har varit fallet när det gäller den statliga transportplaneringen. Och kollektivtrafiken vet vi är viktig och den ska vi alldeles strax komma in på. Men innan dess, det finns olika modeller för hur man kan jobba och tänka strategiskt. Och på 50-talet så jobbade man efter något som heter ABC-staden, arbete, bostad, centrum. Framförallt i Vällingby och Farsta var det en modell. Man skulle bo på ett område och ha allting inom räckhåll. Och Skanska, ni har dammat av den här gamla modellen och skapat ABC 2.0, Activity-based city. Ja. Jag skulle vilja höra dig berätta några minuter om vad det betyder och vad kan vi lära av det och ta med oss in i den här diskussionen. Activity-based city har vi haft tanken att det ska utgå från de olika behoven man har, vilken aktivitet man vill göra i staden, och vi är med i Skanska, men vi jobbar med VSP, MTR och Scania. Och där Scania nu har ett initiativ där man har Scania Sustainable City Solutions, där man
egentligen går från att tänka att man säljer lastbilar och bussar till att man ser vad är stadens behov av logistik för varor och för människor och hur kan vi göra det fossilfritt på kort tid. Och vi har gjort det här initiativet grundat de här två utmaningarna att det är ett behov av 700 000 bostäder till 2025 och fossilfri fordonsflotta till 2030 men också en ambition om ett fossilfritt Sverige på lite längre sikt. Så de bitarna har vi haft med oss i det här arbetet. Och då har vi sett på de här fyra grundläggande principerna och där det finns väldigt mycket teknik. Man pratar smart cities men det är väldigt lätt att glömma varför man gör det. Så vi har sagt att människan i centrum är liksom den viktigaste delen i att skapa en ny stadsutvecklingskoncept som vi har tittat på. Sen har vi också det här med byggsamhälle, att du tänker inte bara bostäder som har varit ganska mycket fokus på sista åren utan du tänker liksom vad behövs mer, arbetsplatser, social service, handel och att vi gör det här i lägen som är kollektivtrafiklägen eller som lätt kan omvandlas till kollektivtrafiklägen. Sen har vi också den här tanken med digitalisering, vad det kan göra då du får ett större helhet att se på och där ser vi att möjligheten att optimera både persontransporter, varutransporter, boende, hur du nyttjar boendeyta, hur du nyttjar gemensamma ytor som typ teatrar, sporthallar och ja, det är säkert något jag glömde, men i det här så finns det en enorm potential i digitaliseringen och den vill vi ha med oss in i det här. Och sen sist men inte minst att det är ett genomförbart koncept som bygger på att det ekonomiskt går att göra det. Förutom att vi ska ha med den ekonomiska och sociala hållbarheten. Då har vi också tänkt titta väldigt mycket på miljonprogrammet, hur man gjorde där och hur man borde ha gjort där. Och ABC-staden, vad som hände där. Och till vår hjälp har vi haft arkitekterna Gert Wingård och Thomas Sandell. Och vi har tänkt, det här har ju utvecklats efterhand, vi har tänkt väldigt mycket på hur ska det se ut med täthet. Och om ni tänker hur Visby är idag jämfört med hur det var i onsdags, så tätheten skapar någonting. Så vi har sett att det som hände i ABC-staden som Vällingby och Farsta, det var att det blev glesare. Då fanns inte underlaget för butiker, det fanns inte underlag för service, då det blev glesare. Så vi tror att det ska vara väldigt tätt, då nyttjar man också mark och sånt på ett bra sätt. Så det är några av de bitar som har varit det. Vår konceptstad är en radie på 500 meter. Det är plats för 26 000 människor att leva och vi har tänkt det man missade i miljonprogrammet är att här har vi villor i ytterkant, vi har hyresrätter, vi har bostadsrätt och det är kombinerat inom samma geografiska område. Och vi såg någon bild från Lund där det skärde av en jättestor trafikled och vår tanke är ju att det flödet går under staden så du slipper de här barriärerna. Och det här tror vi är en liksom kritisk massa för att kunna driva innovation, för att kunna göra saker. För kommer du ner kvartersnivå så är det för litet för att kunna göra några rejäla grepp. Så vi skulle vilja göra det här på ett par ställen. Och då är det inte Skanska som ska bygga det här, men att vi är med och liksom bygger en plattform för att kunna utveckla det här. En slags modell man kan använda sig av. Så det var väl jätteintressant. Bra. Är det så här man ska jobba? Vad säger ni andra? Ja, jag vet inte, jag får lite déjà vu-känsla av när vi gick på Chalmers på 60-talet och bildade Rädda Landala och så rev de Landala och så bildade vi Rädda Annedal och så rev de Annedal och så arbetade med Rädda Haga så rev man halva Haga och så lyckades vi rädda kommandantsängen. Och på något sätt, alltså det som jag tyckte man lärde sig under den perioden det var att, för det här liknar väldigt mycket Newtown-organisationen, den som gjordes i England efter kriget när man var tvungen att bygga så väldigt många bostäder under en kort tid och trodde att man kunde bygga de ideala städerna. Och det som jag tyckte jag lärde mig väldigt mycket det var att vi hade rätt
väldigt mycket sociologi på Chalmers. Vi hade Rita Liljeström som lärare och vi engagerade oss väldigt mycket i vad händer i Masthugget när man tar och förändrar en befintlig stadsdel på det här sättet och flyttar ut befolkningen till Randebergen eller till Hammarkullen eller någonting annat. Och vad händer med deras liv? Och att på något sätt förstå att den sociala delen i planeringen är oerhört viktig. Man kan bygga en lite av det här, eller? Ja, alltså det är så här att man bygger en fysisk miljö. Det bygger man på 10 år. Den sociala miljön, det sociala sammanhanget, det tar 20-30 år att växa fram. Och det vi så småningom uppfattar som kulturmiljö, någonting som bär historia i sig, tar 50-100 år. Och att på något sätt försöka trolla bort den här långa tidsskalan och göra väldigt mycket samtidigt, då är det någonting som blir väldigt modernt och fint och är liksom högsta mode 5 år innan det är färdigt. Och det känns är lite omodernt 10 år efter det är färdigt. Man behöver ha en dialog med människorna. Det är klart när man då... Jag är orolig för det här storskaligheten i det. För mig känns det lite Brasilia över det, va? Då får vi be om ett svar här. Lite Brasilia. Nej, men det är ju en sak som digitaliseringen gör som en möjlighet. Innan har man liksom... kanske varit en liten krets som ändå har funderat på hur den här planen ska göra. Digitaliseringen ger enorma möjligheter att förstå vad folk vill ha, hur de faktiskt agerar i förhållande till vad man kanske säger att man agerar. Så att vi tror att det finns jättestor potential i den nya tekniken att faktiskt förstå vad det är man måste göra. Och sen är ju tanken att kunna bygga den här staden över en tid, men också att ha en bra tanke på hur det här växer. För vi har byggt bostadsområden utanför Stockholm till exempel där kollektivtrafiken och skolorna kommer 15 år efter. Och det blir inte bra. Och det, vi tänker inte att man smäller upp de här bostäder för 25 000 på en dag. Men att du har en tanke just... hur får du med dig de här kvaliteterna? Men är inte det rimligt, Ilmar Epol, att man har en tanke, en modell, något att utgå ifrån? Jo, men på något sätt så blir det här ungefär som när den lilla kommunen gjorde en generalplan och allt var vitt runt omkring. Där man inte såg sig själv på något sätt i sitt sammanhang eller kontext, som du säger i Lund. Utan att förstå att det här nya måste hänga samman med det gamla, med det befintliga. Och då blir det alltid så här. Det här ser ut som de idealstäderna man gjorde i Frankrike på sent 1800-tal. Ofta kopplat till en industri eller till en filosof som trodde att om människorna lever på det här sättet så blir de lyckliga. Mm. Emma Berginger, vad tänker du? Jag tänker att det är ju sällan man har förmånen att bygga en helt ny stad. Men däremot så finns det ju väldigt mycket som är positivt i det som ni ändå lyfter fram. Det här med kollektivtrafik nära lägen. Jätteviktigt att bygga en tät stad, att bygga stadsmässigt. Så att vi får en närhet och får underlag för kollektivtrafiken. Jag tycker också det är ju viktigt då i och med att städer faktiskt byggs ut successivt. Och det ser vi här på Brunnshög också. Jag kan säga där att där bygger vi väldigt högt och stadsmässigt i de centrala delarna. Och sen så kommer det successivt mot åkerlandskapet sänkas något. Finnas lite stadsradhus och den typen av bostadsmiljöer också. Men är nog inte risken att, precis som Ilmar säger, att man gör det här då utan en kontext? Ja, och det är precis det som är väldigt viktigt. Och att då få in det här med det sociala på ett tidigt plan, det har man också arbetat med aktivt i Brunnshögsprojektet. Till exempel innan man ens har börjat exploatera så startade man igång stora stadsodlingar här uppe. Fick hela staden egentligen att engagera sig i de här stadsodlingarna. Det kan vara ett riskmoment för att sen så ska man ju bygga här så småningom. Och det man gör då är att man flyttar stadsodlingen till det som blir den stora parken här, kunskapsparken. Och på det viset så får man med sig liksom ett socialt sammanhang från början. Man har också planerat för skola tidigt. Man har en handelsetablering som man har utvecklat tillsammans med ICA. Där det handlar om 3D-fastighetsbildning. Där man får ett ganska stor butik men ändå i ett stadssammanhang. Så att man får en centrumbildning. Men vi har ju också en verklighet att förhålla oss till. Och just nu är ju bostadsbristen enorm. Samtidigt så är det en viss överexploatering. Det finns en del tomma lokaler när det gäller just... företagslokaler, kontor och så vidare. Hur ser man till att visionen av den här blandningen kommer till stånd? Det är en utmaning som vi ser framför oss, för vi har ju velat att det här ska vara en blandad stadsdel med både bostäder och verksamheter.
Och vi ser i Lund då att det är mindre attraktivt just nu att bygga kontor än bostäder. Men vi börjar ju successivt att utveckla de här planerna nu. Och i takt med att också de här forskningsanläggningarna blir färdiga så kommer det också finnas behov av verksamhetslokaler för deras verksamheter, men också för universitetet och den forskning och innovation som bedrivs. Men faller då inte idén om man inte lyckas attrahera marknaden? Att... Ja, och det är därför som vi såklart är väldigt måna om att vi ska hålla fast vid visionen om att bygga en väldigt hållbar och attraktiv stad. Det får man absolut inte tumma på. Mm. Jag tycker jag vill gärna kommentera det här som Mats presenterade. Jag tycker det är väldigt spännande att man tänker nu. Den här diskussionen blir ju väldigt rolig med det här historiska perspektivet och hur man tänker framåt. Men jag tänker den här typen av, om man ska bygga nya städer så kan man liksom nog inte göra det bara precis var som helst, utan det måste kopplas på väldigt mycket en befintlig arbetsmarknad. Det betyder att jag tror en sån här ny stad måste ligga ganska nära en ganska så stor stad. Alltså kanske inom 20-30 minuters pendlingsavstånd. För att du skapar inte en ny arbetsmarknad i en sån här stad. Det tar ju väldigt lång tid. Det är en väldigt inkrementell process. Så att det är inte var som helst som man kan bygga det här. Och det kan inte stå på egna ben. Utan det måste knytas ihop med någonting som finns. Och då kanske det är runt våra storstäder. Eller runt forskningsanläggningar som det blir i det här fallet då. Ja, men det måste finnas. Det räcker nog inte bara med en forskningsanläggning. Nej. Utan det måste finnas en ganska så ett stort näringslivs- och arbetsmarknadsutbud för att man ska kunna bära en sån här sak. Risken med det här är att det blir en sovstad. Mm. Att folk bor där och sen jobbar någon annanstans och sen så hem och sova. Precis, det är en utmaning. Men en faktor för att man ska lyckas också är ju detta med kollektivtrafiken, eller hur? För att det ska bli just klimatsmart och attraktivt. Och jag tänker att du som är centrumföreståndare vid K2 och jobbar just med de här strategiska bitarna, hur ska man tänka för att lyckas med kollektivtrafiken? Mm. Och då hade jag några bilder här. Titta, det har jag där. Bra. Jo, alltså jag tycker det är utifrån när man jobbar med kollektivtrafik så är det så oerhört tydligt att kollektivtrafik och hur vi bygger våra städer och våra regioner, det är så väldigt starkt och ömsesidigt beroende. För det sätt vi bygger våra städer och stadsstrukturen formar ju hur vi reser och vi behöver resa. Men också hur vi planerar vårt transportsystem formar ju också förutsättningarna för hur vi kan bygga våra städer. Så det här ömsesidiga beroendet är väldigt, väldigt starkt. Jag tänkte faktiskt flytta oss tillbaka ännu lite längre än till 50-talet. Den här bilden kommer ifrån världsutställningen i New York 1939. Och då hade General Motors den absolut mest populära paviljongen som de kallade för Futurama. Och det var ju väldigt mycket där de lanserade idén om bilsamhället. Alltså den här nya tekniken, hur den kunde forma våra städer. Alltså fritt flöde för bilen, anpassa staden till bilismen. Och det var ju ett sätt att möta många av de utmaningar som fanns i våra väldigt trånga städer och så under slutet av 1800- och början på 1900-talet. Så det mötte ju samhällsutmaningar. Men det ledde också till att man glesade ut städerna väldigt mycket. Och det vet vi att glesare städer gör dem också mer bilberoende. Man brukar säga att om man bygger nya bostäder glest så det nya trafikarbete som alstras kommer då ungefär bli 50-55% med bil. Bygger man tätt som då uppe på Brunnshög till exempel, då blir bilandelen av det nya trafikarbetet kanske 18-20%. Så det har väldigt, väldigt stor betydelse. Och det har också väldigt stor betydelse för hur mycket energi transporterna kräver. Och det blir väldigt tydligt när man tittar på en sån här kurva som å ena sidan tittar på täthet men också energiförbrukning för transporterna i staden. Och jämför man då en stad som Houston som är extremt gles och utspridd med Hongkong så är det väldigt stor skillnad. Ja, ni ser, det finns lite olika tendenser här. Våra städer har ju växt, som Ilma var inne på, de har ju sällan byggts på en och samma gång, utan de har byggts med olika förutsättningar vid olika tidpunkter. Och fram till mitten av 1800-talet så byggdes ju städerna väldigt mycket, som här i Visby eller som i Lund, centrala Lund, utifrån att man skulle kunna gå och ta sig med gång till olika platser. Vi kallar det för promenadstaden, alltså att man kan förflytta sig med gång, cykel på ett effektivt sätt. Vad som hände under slutet av 1800- och början på 1900-talet var att spårvägen kom. Och då byggdes det stråk och man kunde flytta ut från städerna och bo längre ifrån och skapa nya små samhällen. Ungefär som ABC-konceptet, man kunde liksom bygga och ha en tillgänglighet i staden med hjälp av den nya tekniken. Sen kom bilen och bilen slog igenom och vi fick
de här stora, glesa ytorna. Och det är de här tre lagren som vi har i många av våra städer idag. Och det tycker jag är mycket av utmaningen när vi också då inte bara ska bygga nytt men också ställa om. Hur förhåller vi oss till det här? Vad skapar vi för strukturer i framtiden och vad vill vi åstadkomma? Men jag tycker det är väldigt roligt att det finns så mycket fokus nu på, som jag kan plocka in några ord på bingot här, på förtätning, på att bygga kollektivtrafik nära. För det skapar väldigt bra förutsättningar för mer hållbara transporter i framtiden. Mm. Men jag tänker på det här med spårbunden trafik och spårväg och så som också är på gång då i Lund. Det enda vi vet är ju att samhällen förändras, våra behov förändras. Vi kommer att göra på nya sätt framöver. Är det klokt då? Mm. Men vi skapar ju också behov. Det är hur vi planerar kommer också forma hur människor väljer att leva i framtiden. Det pratas ju mycket nu om att vi kommer ha självkörande fordon och det kommer komma mycket, mycket sånt. Och det tror jag också kommer att komma. Men vill vi skapa hållbara transportsystem och hållbara städer så tror jag vi ändå behöver ha en grundstruktur. Och den strukturen behöver vara spårbunden, men inte bara spårbunden. Man kan också tänka kapacitetsstarka busslinjer, men som skapar den här strukturen. Sen kan självkörande fordon och andra lösningar vara ett bra komplement till den grundstrukturen. Emma Berginger, sen Ilma Repalu. Mm. Nej, men det har ju inte varit en självklarhet egentligen för Lund att investera i den här spårvägen, utan det har ju varit ett ganska omdebatterat projekt i Lunds kommun. Men vi ser ju att om vi ska nå de mål som vi har satt upp för transporterna på Brunnshög, och då har vi det så kallade tredjedelsmålet, det vill säga att max en tredjedel av dem som kommer till Brunnshög ska komma med bil och köra bil. Och en tredjedel ska förflytta sig med cykel eller gångtrafik, och en tredjedel ska resa med kollektivtrafik. Ska vi uppnå de målen och kunna bygga den här stadsdelen, ja, då måste vi satsa på ett så pass kapacitetsstarkt kollektivtrafikslag som spårvagnar. Så det har varit väldigt viktigt för oss i Lunds kommun. Ingen självklarhet, säger Emma Berginger. Vad tänker du, Wilmar? Spårvagnen är ju för planerare självklart något som är väldigt bra på det sättet att man för väldigt lång tid bestämmer vilka platser i stan som kommer att vara A-lägen. Men när man gör det, då kan man inte bara planera den. Det jag försökte säga förut också, att inte ha för mycket fokus på att det är en transportled. Utan på vilket sätt skapar den här förutsättningen för stadsliv på ett antal orter. Och varifrån förflyttar den attraktiviteten? För det är inte så att om man bygger flera så skapar vi väldigt många fler A-lägen. Utan vi har ett begränsat antal A-lägen. Och frågan är, var är det som man kommer att uppleva att man försämrar förutsättningarna när man förbättrar på den här delen? Och att man gör det medvetet så att man förstår vad det är för konsekvenser det får. Lund har ju alltså de största utmaningarna. Lund är ju egentligen, hur ska Lund se ut? Var är mötesplatserna i Lund när man har fått den nya? Hur ska den nya centralen se ut? Hur ska hela kommunikationsnätet där se ut? Och på vilket sätt påverkar det här när vi går över ifrån en medeltida stad där framförallt har cyklat och gått och rört sig i? På vilket sätt kommer de här nya artefakterna, vad vi ska kalla det för någonting, att påverka förändring av den bilden? Och den storyn har jag sett så lite om, utan det har varit så väldigt mycket diskussion om vad kostar eller vad kostar det inte att göra på det ena sättet. Det är inte de stora frågorna. De stora frågorna är vad skapar där för förutsättningar och möjligheter. Hur tar man vara på det? Emma Berginger, har vi pratat om fel saker? Ja, så det, precis som Ilmar säger, så har ju fokus verkligen legat på kostnader. Och jag ska rätta dig lite. Att, alltså, det har inte varit en självklarhet för staden som sådan i och med att det har varit en debatt. Men från oss som är i den styrande koalitionen från Socialdemokraterna och Miljöpartiet, vi har hela tiden sagt att vi vill bygga spårväg i Lund. Så att det har varit en självklarhet för oss. Och vi ser ett stort värde av att vi både kopplar ihop den här nya stadsdelen med vårt medeltida centrum där, som vi vill ska fortsätta leva. Men att vi också kan skapa de här noderna kring de här kollektivtrafikhållplatserna då som finns längs med spårvägen. Och det tror jag inte nödvändigtvis att det behöver konkurrera med centrum och de kvaliteter som finns i centrum, för det är någonting annat. Men att det ändå finns liksom en lokal service runt de här kollektivtrafiknoderna som gör det mer attraktivt än om det hade varit en vanlig busshållplats där man ska stå i en kur och vänta. Men Brunnshög då beskrivs ju som ett pilotprojekt, som en testbädd för nya idéer. Och vi hörde Eva Dahlman här inledningsvis i filmen säga att de som har de bästa idéerna för hållbarhet är de som har fått köpa marken. Har det höjt innovationsnivån, eller behöver man göra på fler sätt för att just hitta de nya, de bästa idéerna för hållbart och attraktivt byggande?
Vill du att jag börjar? Kan du göra? Ja, vi har ju använt olika tävlingsprocesser för marktilldelning, ska vi säga. Det här var just baserat på kvalitet och innovation. Vi har också haft något där vi har testat nu, vad händer med priset efter det här med att vi har beslutat om att bygga spårväg. Jo, då märker vi att priset genast stiger väldigt markant. Och sen så gäller det att vi håller i då. När vi har genomfört en tävling, en markanvisningstävling, där vi fått in olika innovativa förslag och tilldelat marken till en aktör, så måste vi också hålla i att det blir en verklighet. Och där är ju det här nära samarbetet med de olika aktörerna som man genomför inom ramen för Brunnshögsprojektet väldigt viktigt. Mm. Ilmar Repolo, ni har ju åstadkommit väldigt mycket i Malmö. Hur har ni jobbat för att få innovationshöjd? Ja, vi hade väl tur på många sätt, kan man säga, så att när Malmö hade det riktigt, riktigt jobbigt, så blev klimat- och miljöfrågorna med Rio 92-konferensen blev otroligt viktiga frågor. Och så hade vi då en stor investering som uppfattades som en dinosaurieinvestering i form av en bro som alla ungdomar och alla var emot. Så att på något sätt så den här katarsisen vi gick igenom, den gjorde att vi just då lyckades flytta fram positionerna och få en väldigt hög miljöprofil. Det var precis rätt saker just då i det här läget. För alla skulle försöka leta efter motsvarande idag här, vad jag skulle önska mer om Lund här då. Ni hade ju något sånt möte om Greater Copenhagen och sånt där, och så var det någon bild på bron, att det var bro som var Greater Copenhagen. Men egentligen så det här med diskussionen vi har nu med de här som håller på här nere med Sverigedemokrater och allt sånt där annat, när vi pratar om det vi i Skåne tycker att vi är så duktiga på med öppenhet och tolerans, och där vi ser att Malmö med alla de här invandrarna, ändå så är det inte så där, vi ser inte de där som vi ser här nere på Hamnplan nu, de ser vi aldrig i Malmö. Och Lund som då visar att tänk vad vi får i Lund utav all internationell kompetens som kommer in i forskningsvärlden, inte bara till de där nya forskningslaboratorierna, till universitetet och allt vad Lund står för. Om det här kunde vara någonting som kunde användas för att det här Greater Copenhagen, vi har det här som ni på andra sidan skulle behöva så väldigt mycket mera. Och Köpenhamn är den mest toleranta delen i hela Danmark. Tänk om det här kunde påverka det danska förhållningssättet, så att vi hade börjat prata om att vi behöver inga gränskontroller här på det här sättet. De kan men det ha någon annan. Tanke, men jag tänker, alltså sätta in det i det här. För det här är den fråga som bubblar allra mest. Mm. Och hur får man ett koncept som handlar om att trava tegel eller vad man nu ska göra? Hur får man in det i den här bilden, så att man förstår att de här frågorna som bekymrar alla människor, de frågorna har faktiskt en viktig bäring i det vi gör här. Men Marcus Horning lyfter ju det inledningsvis här, att vi måste synka oss bättre. Stat, region, kommun, vi måste lära mer av varandra, jobba mer tillsammans. Hur ska man göra det på ett bra sätt? Ja, men det är det vi har försökt göra med att liksom få fyra olika företag som har helt olika inriktningar att tillsammans se hur bygger vi bra stad för människan. Och den kritik som du kommer med att det är storskaligt och så här, det har vi ju mött på flera håll. Men vi har också haft Gert Wingård som har tittat 4000 år tillbaka, sett att i staden Ur så hade man strukturer som var ganska lika de här. Thomas Sandell har tittat på hur får du en bra stad, och du måste starta tungt med kulturen i centrum. Så att det är lite kanske som med Öresundsbron, att det var många som tyckte det var mysigare att åka båt. Men det krävs lite rejäla grepp om man ska nå det målet. Mm. Och framförallt, vad är alternativet då? Ska vi ha 700 000 bostäder till 2025, då måste vi göra ett grepp. Annars kanske vi kommer till 2024 och funderar, hur ska vi få baracker på den skånska slätten så att alla har någonstans att bo? Och vi tror också att du måste få upp volymen i det här, så du kan göra det till ett annat pris än vad dagens nya bostäder produceras. Mm. Emma först och sen så John. Ja, jag tänkte besvara den fråga som du ställde egentligen när det gäller hur får man ihop det här mellan stat, region och kommun. Och det är ju det som Brunnshög är ett väldigt gott exempel på ändå. Om man tittar på det här med spårvägen som ett element för att skapa förutsättningar för stadsbyggnad, så har ju regionen och kommunen varit med och tillsammans utvecklat det här projektet, där vi i kommunen vi bygger spåren, där regionen då bygger det på och investerar i spårvagnar. Vi har staten som har varit med också på ett hörn genom att bidra till finansieringen via stadsmiljöavtalen. Och stadsmiljöavtalen skulle jag vilja säga är ett väldigt viktigt instrument för att skapa förutsättningar för städer att utveckla de här kollektivtrafikstråken så att vi kan bygga tätare, så att vi kan få en stadsutveckling. Och därför så vill jag gärna se att de här stadsmiljöavtalen, att de permanentas och att de också utökas. För jag menar 500 miljoner om året som det var från början, där vi från Lund
tog 298,4 första året. Det är klart att det behövs mer pengar för att vi ska kunna få den här utvecklingen i fler städer. Men samtidigt, Emma, det Ilmar Reepalu lyfter här är att vi behöver få ut tänkandet till fler ställen. Hur ska man göra det? Ja, alltså då är det ju det här med att vi till exempel är här idag och pratar om det för att vi ska kunna sprida det goda exemplet. Vi vill ju såklart också höra goda exempel från andra håll, och då är vi runt och lyssnar. Där tycker jag att Almedalen är en väldigt bra arena för idéutbyten till exempel. Just det. Bra. Vi måste stanna där. Tiden är ute. Den här diskussionen kommer att fortsätta. Jättespännande att höra era tankar och olika perspektiv. Och tack så mycket för att ni har lyssnat här inne idag. Tack ska ni ha.